Han hade ju smakta höger sidan i alla fall. Den såg lite orolig ut faktiskt.
kan jag tänka mig. Thank you.
Han stängde av. Jävlar vad han drar på här nu då. Generatorsladden som ja, man ja, jo, det har du att du general... gjorde inget i den va? Det var... Nej, det är motorruska så jävligt vet du, så sladden gick av. Då åkte jag med tom batteri. Corona, visst.
och med att den här turbon kommer sen.
helt okänt. Lindholm. Oh,